Hej, välkomna, idag blir det en ny video. Och idag... Ja... Ska vi... göra en liten video. Hej, hej. Så, Jag ska göra en video där vi spelar Minecraft. Så, nu kör vi då. Idag ska vi faktiskt rösta på vilket mobbat rösta. Så. Okej, det går tyvärr inte. Ska du över det? Nej, det är inte. Men vi får titta på Minecraft.
live. Ja, nej, vi får spela. Hello there. Are you still? Fernando in Jared Gera Parak Paras U T S E N D E T Fernando in Haran Sluta till spell it. Oh my god. Vi tar tre diamanten. Och liksom det var nog vart det går. Obsidianen tror jag. Vi kan fixa så vi kan gå in i Nedrun. Ja, men det finns en sån där portal, kolla. Innebär att jag kan göra en diamond pickaxe. Jag vet, och det ska jag göra. Aj. Här ska jag bara se för det finns lite obsidian. Ja, det fanns det. Nu har det 9 stycken. Så, och då ska jag bara... Just det, jag hade glömt bort att man tog spadar. Det där var nära. Jag har tagit nästan alla saker förutom klockan. Då får man... Jag tar lite trä här.
gå därifrån. Tänk om du dör, då kanske de ramlar ner i typ. Så, då, oh, gud, som du så dog inte. Men så tog jag och kraftade 2 crafting tables. Varför det? Jag vet inte. Varför kan jag inte skjuta iväg fireballs? Det är så man så. Oh, kyssa. Vi måste ha mat. Ja, men vi ska ha bröd. Kan man ha mitt? Nej, bröd, det är mycket bättre. Ja. Jag tror en bröd räcker för det. Vad är du? Där. Här. Bangar du? Mm, det är du. Vad var din gullig dig? Nu ska jag bara... ha lite saker. Ja. Vad får man ha? Är det typ så här? Så. Så här ser det här ut. Det märker jag. Fast du vet om grön är potatis. Den här. Jag tror det. Nej, det är det inte. Nej, det var bara seeds. Ja, det är sådana. Men det var ju pumpa också där. Nej, det är melon. Ja, melon. Här finns det lite mer. Jag gillar att det inte finns någon här. Det gillar jag inte. Tänk, jag behöver mer bröd. Jo, det finns ju hö här. Men jag menar hö. Jaha, vad är du? Nej, jag ska först äta det. Gimme. Stopp. Nej, men. Ja, du fick det. Nej. Så nu ska jag gå och krofta. Sen pickaxen. Nu. Den här ska vi spara på. Mm, det gör man pickax. Ska du typ döda? Nej, jag dödar inte. Mm. Detta ska bli vår huvudstad. Ja, det här ska bli. Så bra. Mina obsidianen. Du har 100 miljarder. Nej, det tar faktiskt. Ja, det tar väldigt lång tid i alla fall. Eller jag hade fel. Det var bedrock. Som aldrig gick att ta sönder. Det går. Inte bedrock. Ja. Du får tro det ifall du vet bedrock. I need more bread. Eller ska jag bara slasha kanske? Nej. Nej. Vi får inte göra det där nu. Nej. Snälla. Nej. Nej. Det är fusk. Okej. Okay. Men bara en liten. Nej. Bara en liten, liten. Nej. Så där kommer någon bubba. Nej, för du behöver be om det för att du ska ta mycket. Jag vill inte. Jag håller på att bada. Nej, jag kan inte komma upp. Bra. Simmar jag nu? Au! Det märkte jag inte där. Jag är på att simma. Bara. Åh, han sinker inte. Vad fan var det? Ja, det var sälarna. Det var det. Jo, det är en säl. Nej, det var nog inget. Det var en zombie. Det var en zombie. Nej. Ja, they're coming after me. Men då kommer inte kunna få upp. Nej, för då dör de. Mm. Jag är snart värre av det. Mm. Så, och nu ska jag... Can I take this? Hur lång är den? Jag ska bara... Ja, men det är typ så här. Jag ska dö. Jag har du igen. Du behöver en flintens stil, Oliver. Ah. No. I don't have it.
Vänta. Vi måste leta efter grus. Ja, grus och sen järn. Ja. Men det fanns väl här vid någonstans? Jag går mina med min sån här. Men nej, vänta, ser du det hålet där? Ja. Det borde nog inte vara. Nej. Men okej. Och jag lovar, jag satt inte riktigt. Vi bara gick in i helt random zonen. Jag skapade någon. Mm. Finns det någon järn där inne? Så vi inte glömde det. Mm, ja. Ja, där får vi se en. Har de alla? Det finns en här. Ja, jag ska bara kolla lite om jag kan hitta någonting. Jag behöver inte ens hoppa. Jag kan skapa lite ramar. Nästan. Men brö. Jag har inga block. Jo, där är en block. Det är det pipmus i rätt? Nej. Det är jag som har tinnitus. Nej, jag hör också det. Gör det också det. Nej. Mm. Mine efter igen. Jag är på väg till igen. Nu får jag använda den. Mm. Bara ifall man typ över det för att typ komma till min. Den här bara pickaxen är bara en... Till en... Du är nära till. Oh yeah! Klar. Mm. Som tur var så svärde du inte. Mm, du är nära. Ja, för det kommer man inte göra i YouTube-videos. Egentligen. Snart ingen del. Mm. Look at all these hörbollar. Var fanns det hörbollar? Yeah. Ger du mig dem när jag går tillbaka? Ja, det börjar bli natt nu så vi ska gå och lägga oss. Tror du Olve att jag kan det? Nej. Men det varför var det två som fick en badare? Jag vet inte vem. Jag kommer. Jag tar den här sängen. Au, jävla zombie. Sverige precis. Ja, bajs. Men det gör inget. Nej! Nej! Okej, nu vet vi att jag dog. Nu sover vi. Så tar du det sen. Så. Så. Nu ska jag gå hit. Så. Jag kommer tömma detta huset lite. Men jag måste tömma detta huset. För jag ska bygga ut detta huset. Så länge så kanske jag går och... till där det då. Mm, och sen ska jag gå och eventuera. Nej, på allvar. För den är borta. Nej, zombien har den. Nej, den finns här uppe. Du har den, du har den. Den fanns här. Så länge så går jag lite... Vi teleporterar oss sen. Det är den enda saken vi får göra. Mm, det får vi. För tänk om... Jag ska gå bort lite. Jag ska gå och kolla vad jag hittar. Har du hittat något fint ens i? Nej, det får jag hitta. Oj, varför är vatten här?
Ja, jag kan ju krofta en fint en stig. Nu kommer jag över. Mm. Jag ska bara krofta. Nej, jag måste... Ja, nu kommer jag. Sen så kommer jag gå lite mer ditåt sen över. Mm. Jag minns inte var mitt hus här. Det var ju rätt på sidorna. Där var jag. Det är ju mitt. Vad är det? Ja, jag får en rensäng. Mm. Nej, det är mitt. Som kommer både bli ditt också. Har du en furnace? Nej. Har du trä? Ja. Okej, det är bra. Jag ska bygga ut huset. För det ska bli våran bondgårds. Det borde finnas där inne. Nej, där är en annan villagehus. Nej, jag har inte trä. Åh, vilken namn. Har du ni? Du har tre. Ja. Tre utav nio har jag. Mm. Ja, vi försöker hitta lite mer. Nej, vi måste ha... Jag måste ha en furnace. Just det, jag kan crofta den. Jag går till crofting tablet. Det ligger vid trasigt hus. Det ligger typ vid lite trasigt. Mm. Ligger det? Har du sett så crofting tablet? Nej. Men något trähus vet jag i alla fall att det finns nu. Det är just nu, men jag har sett det. Något vi... av någon av trähusen. Jag har sett där. Ett. Furnus och sen ett svärd. Kom hit och vad du gör. Men jag måste hugga träd. Ja, gör det. Så, och sen så sätter jag in järnet. Ja, de finns, ja. Eller ska jag använda mitt crafting table? Jag använder mitt crafting table. Jag har ju ändå den här, så. Det ser lite konstigt ut att det liksom... Det är bara att det är crafting table. Oliver? Mm. Är du beredd? Kom till mig. Vi måste sätta på keep inventory. Oliver, kan jag få din kontroll? Nej. Jag måste sätta på keep inventory. Fick jag in gamet? Oliver, vänta. Jag måste bara fixa. Eller kan du sätta på keep inventory? Jaha. Vet, det heter väl på svenska behåll... Behåll... Någonting. Tänk om en katt typ går in lite bara. Får du lite guld eller? Just det finns ju guld här. Det, och sen så gör jag typ... Mm. Porvar. Mm. Okej. Okay. Och jag behöver äta. Okej. Silver. Jag var ju precis silver. Här måste jag börja.
Och sen typ två guldhjälmar. Och sen, nu har vi två guldhjälmar. Där. Så Olve, kommer du? Kommer du eller? Oj, jag är på väg mot min pojke. Där har mitt hus här. Det är så länge så jag ska bara... Nice. Hallå. Så kommer du då? Kommer du? Men vi ska in i till... Potter. Ja. Du ska ju sitta på keeping, tror du? Vänta. Jag ska sitta dit i mina hörbollar. Du får, nej. Så. Oliver, kommer du? Och sätt på keeping, tror du? Jag kan göra det här med. Kan jag inte? Nej. Jag vill inte fuska på. Men då sätter du på det. Ja. Det blir fel. Det är inte jag. Visst, det där. Men på inställningar. Ja. Och sen så lägger du ner till fusk och behåll. Vänta, vänta. Tyckte att det stod behåll föremål. Vänta. Det står i vägen för kameran. Nej. Vera fusk. Mm. Uppsett. Allt idag. Nej, jo, allt idag. Långförråd. Ja, men ska vi ha allt idag? Nej. Okej. Okay. Men då går vi in då. Jag kommer inte gå in. Varför? Jag har annat att göra. Okej. Okay. Tack för allt bra lut då. Så mycket för. Ja, men... Jag håller på att bygga på vårt hus. Ja, jag gör det. Jag ska ha lite, jag har 8 guld. Har jag hittat något? Hej, lama! Tim, kom du ihåg när jag kallade det för spottloska? Mm. Kom du inte ihåg det? Jo, det. Jag samlar bara på blockgolvet. Mm. Tim, din pickaxe kommer att gå sönder. Det är svårt nu. Så. Och sådär. Nej, vad är portalen? Ja, just det, du kan ju teleptera mig. Som du sa, hör det. Oliver? Mm. Jag går in igen. Tim? Ja? Jag kommer ta lite vatten nu. Okej. Jag skulle ju trada. En, två, tre, fyra. Nej, du ska inte vara där. Jag ska inte vara där. Fem, sex. Jag tar den. Då har vi dubbelt så mycket. Som vi kan träna med. Då ska jag...
kom jag ner hit. Inte var uppe. Okej. Nej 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 nej. Du kan inte bli vad du är, Finn Monster I am Resin. Du kan inte bli vad du är, Finn Monster I am Resin. Nej, jag dog. Ja, men Oliver, är det livar? Jag vill bara för. Jag vill inte spela. Du kan inte bli vad du är, Finns Monster, I am Resin. Du kan inte bli vad du är, Finns Monster, I am Resin. Varnandoren har LMNAT spelat. Du kan inte bli vad du är, Finns Monster, I am Resin. Du kan inte bli vad du är, Finns Monster, I am Resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. You can't be what you possess, Finn's monster, I am resin. Hej då. Nu kan vi tyvärr inte spela mer. Blö. Är det lite ljusare? Hejdå! Om du gillar denna videon, tumma gärna upp. Om du inte gillar denna videon så finns det andra kanaler. Och prenumerera gärna. Hejdå!